Det där momentet när allt faller på plats, som kanske inte faller på plats förut. Scen. Det finns en iscensättning. Man har en spelplats. Agerar och har olika roller. Individ. Man jobbar tillsammans. Individ. Kollektiv. Det är det individuella kontra kollektiv. Passion. De som provspelar får stå bakom en skärm. Och juryn har bara nummer. Nerverna utanför huvudet. Nerverna utanför huvudet. Repetition. Nu står det bra.